Mikrofonen. Hej och välkommen till Mikrofonerna. Det är ett poddvarp som vi sänder. Anna kan fråga det. Även ni är frukt och fjällbröd. Det är allt ett kvätt som är framme för tygna och för att gäster vi tar. Vi tar oss om spännande vidskifter som du inte hör om. Kanske så nägg för era ständer. Men mitt namn är Bogotiren. Välkommen. Hej, hej. Här var mikrofonen natur. Chester Hesefer är strandengren Eivind Jakobsen. Fyrvärande borgmästare, fyrvärande kipare och fyrvärande utrattamäver hade jag. Han är östning en välkänd profil att ha kommit till allmänt åraskifte, särskilt om fiskevän och men östning om imst annan, kommunalpolitik och bostäder vid skifte vid Möra. Och nu ger han så ena, han har ena värskattland kvar han en granskning av värskattland. Och det är kring bottenfisken vi följer och om några ting kan han hänga efter som visar och säger han att det som fiskemän traditionellt har sagt om några ting negativt, alltså kring följerna till fisken och sådana kan visar passar rätt väl vid data som finns, visar data som här står han och gör och vanor. Och det är en rätt spännande diskussion. Hetta och nego anna för vi tar som här. Kör så väl. Okej, så rotläser er. Vi sitter här i en ny kaffehus nu i havn. Och här är ungen min igen, Eivind Jakobsen. Och vi tror att vi har avtala att tacka ett intervju vid Eivind. Och det är tog vi att prata för samman. Och han har arbetat nekv innanför Milar. Men han har också varit kommentator och analytiker innanför fiskevinn, inte minst. Men om från fiskevinn så har Eivind ofta haft vimätningar om andra mål. Alltså socialmål, bostadmål och andra forskjelligt. Han har ju varit borgmästare. Han var borgmästare i Strandtunt att hitta var. Så han är runter härifrån och så har han varit på att ställa upp i landspolitik och östnö, men han har arbetat nekvinna för kommunalpolitik och så är han fyrvänd kipare, vi ser minst rätt. Passar det Eivind? Jo, det stämmer, ja. Och jag var till arbetet vid en reacher eller en sån granskningarprojekt om bottenfisk under färgen. Ja, det stämmer, ja. Vi tar oss av om det här fyra. Nu är det väl en två år sedan vi pratar om det. Det har varit akkurat begynt, ja. Och kan du fortälla sen hur det går vi tog och vad det handlar om? Har det stått? Ja, alltså jag begynte för en fem år sedan man där var. Jag hittade efter Imeskontrollen. Jag helt det var underligt att fiskefröjningar och fiskemän var så osamda. Och att jag i principen var just till att fiskefröingar skulle vita bättre än fiskemän. Fiskemän nöjast kvönt det är fiska. Om det är inte få något så färdar det hejsen ytterligare för att det inte mäter mån. Yeah. Och det är ju nog så strängt kröv att sätta. Och tog man gänga ut för att ha vita och syndra skörj. Mm. Och tar det här och avsamtar vid fiskefröingar så helt är att jag kanske borde vi och syndor. Mm. Så bestämmer jag mig till att färra hitta efter kvätt höll sia och det är ju bara hävstovan som framlöjer en rikva av tölund och tar gärna nekvar imiska kanningar och tar det och stäk lejallir att åsa vi och hjälpa väl och snutt när man spyr om akkurst. Mm-hmm. Och så fär man töl från taimon hvis man spyr och gosser hvis man ska bruka det till akkurst. Och tar över hjälpsamare vid att utvida töl och ta gånger öliga kött. Mm. Och så har jag prövat vita det som fiskemän säger, vita om det samsvarar oss inte vid de data som hävstavan häver och inte vid stånsmätningarna själva. Mm. Och det är det som jag arbetar vid. Jag säger att du finner ära vinklar och på de tölna som är här. Alltså. Det som faktiskt är, om man ger stånsmätningar, mm-hmm,
så det en anfall til formel som kanskje fra holdt russien om, valgt av skosmannen Særen, men i holdt russien om ble han gått for andre kjenter. Og det ganger faktisk ut på at man teler tale av fisker om fisken, og det gjør hevstående øysene. Og ufra tog kan man så si at det er så snakke fisker dødja kvart og er, så det bare tale av fisker om fisken som bestemmer hvordan det større stående er ned. Og det må man se om detaljer atter etter, og å spåa frem etter fra tog ikke så nevnt. Akkurat. Men det bare tale som strengt tid ikke blir brukt. Jeg vet at jeg sier at jeg bruker andre tøl, men jeg halte at det er mest til å forklare hvor hitt tale ikke ordentlig stemmer. Ja, ja. Men okay. Man kan si at det så, hva synes du fyra kan ta sagt? Trubeløgjen er vel sagt en stad, er vissende, så kan du ikke takke for brøyt og nøys at det er et smalt definere øk og sen kanskje, og det er kanskje svært at komme vi allmenn raven baserer av det. Yeah. Det er kanskje også en del politikerne tolker det også nå, og annerledes i midten her kanskje. Jo, altså det som ble over til det at, eller det som jeg alltid at jeg har funnet til av til, at de data som høvstående annars framløyer, de samsvarer ikke nødvendigvis av at man skal vel vi stånsmetikene. Nei, det vil si at tølene kunne kanskje pojka en annan vei. Og til her er alltid at nekker opplysninger som høvstående har funnet frem til, pågår tannveien at fiskemen kanskje kan være rett. Ja, men til å avhåpe. Og det betyr jo så til at så er formelen som vi brukt og ikke mer nasbest. Ta det kjem til stansmetninger. Ja, jeg vil påstande at det blir til å gjøre en månader bedre formel til at gjøre stålsmittinger etter enn han vi bruker i det. Ja, men jeg har hørt at det kjenner meg for mitt Anna Benjami som skriver en egg, og alltid han skriver stadigvæk hos eleren. Han har vi haft samstarv vi og intervjuet han og så, og han lyser nok snakker det han skriver. Og han lägger ofta dent och allt det här att till gott data och till gott vuxna lite arbete till dem som talar om ISIS som är öjligt störst omfattande. Det här öjligt när vi går rapporter. Men det som haltar hans titsche och det är näkat det samma turs in ju. Det är det här vi står hos mätningen och tilldragningen alltså. Tillmäler och framäler och sånt. Alltså yeah. The policy mässig attention. Det här är inte nödvändigtvis så vuxna liksom. Som man ganska helt tror. Alltså, ja, det är smäckfullt av vuxen. Det är här av vuxen och i ödlen. No? Men så kommer det till att det är vi radioengen. Och det är lika som en funktion för sig. Ja, alltså. Det som man brukar av upplösningen. Alltså. Hvis man har gått inledd i fiskaroi. Och för hitt efter hur vi tar samla data till dömst att det ger ivlistrålningar. Så råkner vi til å være ringt av få tar som har vært brunn i en kjipe, en fiskekjipe under fargen, jeg sier til hvis tar har du haft forstående på voisende, så har du ikke tar du gautig til som voisende litt. Men til å være råkna som voisende litt, tror man gjør det samme hver dag og på samme måte. Og til er selvfølgelig voisende litt, men troblasnet han at samma steg av botten till som och tog är faktiskt inte samma steg. Tog är att näka som bestämmer fiskar i Irak och det skiftar Atlantbergen. Och så är det att det är... Det är inte kontrollerat miljö alltså. På samma mat som vi ställer i laboratorien. Nej, tog är att det gånger inte på klockan på datum. Alltså det vill säga att det gånger på klockan men... Ikke på samme måte som data som vi bruker. Og tog blir til, hvis du først så må tog, og er det etter, så er det vi sugen av. Og så er det til at vi vet ikke... Da er det fluktasjon, er det sysklar, eller hva er det, syklusar og pjøy her? Ja. Og vi vet det heller ikke. Altså, hva er det ille vever i år, og godt vever, og et annet år, til at hele øysene,
Så her så nekver faktorer som gjør at det at samme sted og så må tog bare etter, det slett ikke nei, det samme. Nei, akkurat. Og så har det altså vært kasseret hvis det var voisendalig. Så har man sagt at det ikke voisendalig. Mm. Og da har vi vite til at det er ikke det samme under høy at det la at til fiskeroi. Mm. Og vi vet ikke, vi vet også at tiltakende streimer og avtakende streimer til ikke lykke. Mm-hmm. Og så vet vi også til at temperaturen brøytes til samme sted. Mm-hmm. Til dømes kan jeg nevne at Max Høynason gjør det ivelig strålinger etter svarskalv. Ja. Så tog av tøyr. Mm-hmm. Men utenfor Max Høynason, her la opp her og fiske i småa svarskalva, og utenfor til opp her la en gattnabater og fiske i ståra svarskalva. Ok. Til gyppret og først større svarskalven. Så blåst vi tog vi til at ta i temperaturen flott seg så løs nær, at Max Høynason drev svarst. Det bjødes man i prinsippen og slett ikke for etter vektarsjelen og for at hitja. Mm-hmm. Til det visste man, til ta i tarfing og fisk, så kunne Max Høynason ikke få. Tøy at han uppför så när så är onke svartkalv så kommer det ner att det rätta dype. Mm. Här är kaldare. Här är små svartkalv så först och sint långt ner så lösen kaldare. Här är stora svartkalv. Ja. Det är vitt man. Ja. Men temperaturen flyter sig. Och Anna och är ja. Ja. Så kanske Max Höjnason fick stora svartkalv och kanske näckva. Och Max Höjnason visste han var ordentligt helt så fick han små svartkalv. Och då tar man inte mest, hvis man räcker av. Alltså det är så mycket komplext, det är så mycket problematiskt. Alltså du rönnar sig ett av vissendeliga metod och allt gott om det. Men det är bara inte så lätt att utveckla det till ena... Du faktiskt känner vissendeliga metod på sig ur. Det är att du klarar inte att sätta det upp så det blir vårt. Ordentliga vissendal. Det blir ju ensart alltså. Nej, det är inte lika. Vi ska ha ensart att ha det just forskjelliga laboratorier runt det. Alltså metoden här så ska det ha som fortsätter. Ja. Men visst nu, det är så extrem förhåll att vi har någon. Alltså det här är väverförhållande. Ja. Och så är det strejmaner och så är det temperaturen och så är det salt in i allt det kanske. Och vad är det? Passar, ja. Är du inte råkna upp alla dessa varianterna? Nej, det blir alltså jävla näckvill. Og det kan godt være at det som har stående gjør, det fredeste som i praksis leter seg gjør. Mm. Men vi skal bare være grøye over at det kan være øyelig og skøyft. Ja, ja. Man skal bare ha det her i mento. Ja. Og så hittir etter etter mangtene av data som du har. Du har en ekkert god data, og du har en ekkert god rapporter. Ja. Man skal bare ikke blanda til alt sammen vi tilregner, eller tilregner. Nei, tilregner som blir for 8 år kan ta blivet forbi skøyft. Ja. Hon är kanske väldigt perfekt ett annat år alltså till timingen blir förskotten alltså på själva. Ja. Ja. Till ju till som är alltså tror jag faktorn är en av de stora problemen de kanske just alltså. Ja. Till tror jag att det bröt så näck från år till år och som så ösnen på stitt så tror jag inte att det blir väl Eva så. Resultat kan vara rätt och det kan vara öliga skoft. Och vi tar vita vi faktiskt inte. Tøy og i praksis ber han eivann til å prøve så negv til råkningsviber til i praksis. Nei, det er som er. Men hvert er så det konkret at du hykker etter ut denne rapport eller denne analys? Altså, det som jeg har hukket etter, det er, altså, her har vi nærkant den nye fiske stånen, eller la meg bare si først, at det første som får hykket etter, det er at fiskemann sier til føyen så bestemmer alt. Mm-hmm. Men tessier formelen til havstånd ikke, men hvis vi spyrja Eilif Gård og Peter Steingrund og er gøyva menn havstånd som vita øyland ek, så sier Dora Lugavall at føyen bestemmer nok snakk. Yeah. Men formelen teker i prinsippen ikke hatt fyrt høy. Nei, men det er ikke tar som er utviklende formelen. Nei. Formelen for alt russjen, og han er utviklet og blivet til, altså, det var flöjer som har funnit här det samma morgla minne. Jag har trott att de var där en tvärversioner som man diskuterar kvar är rättast att ta en bara. Men, ja. Och så här var själva att det är det. Är det fiskadejl vi snackar om? Eller? Nej, det är faktiskt
Alltså när fisk är daglig höjden, hon är äggflera till viltarliga valt. Ja, till långt rätt. 100% till. Och i princip när det lukar mycket om du sätter fisk i dagen till 20% som man plejer att vara. Ta det toskor. Ett att du sätter han till 25 eller 15. Så långt större procent till. Så avverkar det bara hina fiskarna som dodger. Du tar som vi fiskar till det sen. Och inte kan vi fotlar visst så säga om till 20% eller något annat. Ja. Nej, inte, men när du rocknar så är det 8% till allt som passar vid hos långt liv och fiskaren till tablar och fiskar efter. Det vill säga så procenttalet blir nästan alltid bestämt. Så att jag rocknar sig matematiskt så blir 20% till 20% till att torskare lever i också om 20 år. Det är talet som ger att det ser 20% dodja. Så kommer du nere noll eller nästan nere noll. Du ska ha det passa samman och allt det där. Yeah. Och det vill säga att jag blir rocknstickor och till härifrån. Så du tänker det här och hygger efter och så säger du, passar det som fiskman säger att för in i morgon säger en bit av helt? Ja. Det som är så för hygget, det är att ha ett näkande nya fiskastånd. Och det är sast pura grått att fisk försvinner tillgångt och så minkar. Och när man snackar om tillgångt, då menar man alltså... Nu får jag en gång att behöva färre. Det tror jag att man täller då som tillgångt tar det 2 och 3 år gammalt andra bakar fiskarslag vi snackar om. Och till inte lika allt i norra och i färgen för exempel. Okay. Men vi blir snackar om 2 år gamla, eller gudsnäckor 8 år gamla kommer. Och vi täljer då som 2 år gamla snäckte till vi begynner. Och gå sen ett 2 år gammal till tog man fram tillgång till där vi till att snacka om nyföringar ta och ta där 2 år gammal. Absolut. Och tredje är så att ta tillgång till en blå borstor. Och till tar 2 år gammal. Och ta hon blå borstor medan stånen är stålsor. Så har du inte nya fiskastål. Du har ju inte fiskat. Det hittar rätt, ja. 2 år gammal eller yngre än 2 år gammal tar vi 6 fiskar. Så utan att säga vad jag gör, men alltså. Så det ber inte till att säga vad det är nya fiskar. Forsen någon, nu är det 3 fors och 4 fors, ganska 5 fors. Det var nästan inte stångt, det var rävliga några trollare, rävliga några lojningskip och rävliga några utrar rabatter. Ta nya fiskar av det helt riktigt. Och hvis vi så hittar efter hur snäck var fiskar av det 8 år gamla, det vill säga, så 2 fors och årgängre var han ordentliga årgängre och 1905 så var han 8 år gammal. Så vi hittar efter hur snäck fiskar vi då. Så fiskar vi mera 8 år gamla än vi näkrande av fiska. Okej. Okay. Det vill säga, hade vi haft 9 fiskar så kunde du inte vara näkrande 8 år gamla efter. Nej. Så, och det följde på rast, hvis man gör en kurva i vår 5 år gamla och en kurva i vår tillgång och gör någon så fylltas de här kurvorna akkurat. Och det säger också när vi fiskar cirka samma procentdel ur en årgång. Då det är så gamla så fiskar vi så nekvar. Då det är så gamla så fiskar vi så nekvar. Och det samsvärar vi tillgång. Det här säger att du hyggar efter om att det är tillgång och hva føyen, hva avskar hon hever, og hva annet som avskar, og man velger nye fiskar. Hva er det som kommer fram til her til? Altså som bryter annars vidt det man vanlig. Ja, altså det som er kommet fram til her til det er at vi har omgang til å ha sånne skip, at det avskar stånstøttene. Ok. Det vil si at vi har... Vi under føyen også? Ja, vi avskar slett ikke hvordan vi til, ser det ut til. Och jag såg inte näka och här vi har haft näkla avskam. Så du menar att alltså, fiskaröj är som faktor i vår där i den grad? Alltså? Ja, det är värt det, ja. Och jag vet inte hur det är att ta i slätt ånche till eller att ta i stånden i ringgasfide, men det ser ut att vara akkurat lycka. Okay. Det vill säga att ta klara av att hellre inte ska göra det. Det ser ut som att vi så snäck skip klara att fiska så snäck procent ur stånden. Och det är inte det här att så snäck skip klarar att fiska 100% av stånden utan, ja, så var det inte så snäck skip det skulle ha haft. Men allt det som är här har haft skip. Det är färdväl i konkurs, Arne, det får att det inte ligger som den äggva veck. Ja. Det är väl inte förrättning på sådant. Det är väl inte. Och det som jag har funnit, det är att
att följen bestämmer hela lorsten. Och det betyder att vi har fått att gå och organisera som är vanvittiga gåer och motligt. Tutsjofärerna och en knappt så gåa närgäng. Okej, så gör det. Och startar det tutsjofärerna? Alltså, jag har ett biologi och tar en fisk och går ut i miljoner. Och tar du går ut i så näck, hvis omstånden tar passa väl. Så kommer vanvittiga näck runt. Ja, akkurat. Helt vanvittiga näck. Men så vill det väl också avska kvart det är för roger, hos det är för roger, kåpor och kvällor och fåglor och så. Ja, men det är ju pura klart. Och till här är följen kommer att spela in, halvtimme sådär. Så tar jag en gård och argäng och kommer, så detta väckten är galv att han. Alltså han tar släck på han. Mm. Alltid att du sin äggvis skulle äta. Ja, han får lov att äta. Följen är ju, alltså, det är inte som kåkar efter som hos näck skulle tillbaka, alltså, du vet. Följen är bestämma av en knör. Ja. Är det sådana att vi äter och äter mot ditt krutjastum? Ja. Och så krutjast tar fiskar och kvart annat som krutjastum till. Och så vill du inte först. Och så är det så kommer vi göra att ta och fiskar inte för något att äta. Så fråväljer han att gå. Så säger han, nej, det är inte nog väl för det. Så visst han bestämmer sig att gå ut. Så får han igång till att göra råkn och sil. Men det kräver rävlig orsk och han inte klarar att döra. Ja. Det vill säga att han ska vara så väl fri och så säger han nej, jag alltid att här är så mycket att jag tar inte chansen att han har gäng. Och tar jag för något att äta så gör han det, men tar han inte för något att äta så gör han inte det. Nej. Och så har vi hitt nästa problem till att ta det rävliga näckvill till. Så då tar er här. Och så är det tar 3 och 4 och 5 år. Det som du tar kommer undan att nästa för. Ta bara en kanibaler. Yeah. Han är inte kanibaler. Alltid, det vill säga. Ja, vi tar som tosk till dem. Vi tar som tosk, ja. Så det har vi ett matingar för. Du tar kanna så snäga med. Ja, har vi ofta lisat. Toskar kan äta tosk enkelt. Ja, han äter inte bara sinter. Han äter vanvittiga nek. Ja. Alltså han äter kanske snitt. Kanske en triing av dem nortare gånger. Ja, så nek. Ja, det är vanvittigt höll. Alltså, och ta tjejliga till och till att ta en svänkor. Ta ett av sin äggnå till att han får lite hjärta. Det ser ut som att han damar åker bäst. Så att han tar ju tosker och inte täcker på. Ta är mest kanibalism. Men ta han inte täcker på, ta är det mest toskar. Det vill säga, nu är rävliga när det är toskar i sjönen och alla kanibaler. Ta du får ju toskar i sjönen och tar han åka hjärta så är det inte kanibaler. Så du har det råknat ut att det blir så öjliga. Det är ränta, eller vad man nu kallar så. Det blir så öjliga. Alltså, utsvinnet blev så öjliga störst att ta och han bestämmas till att nu må han äta sina räkna och hur känns det att bestämmas till det. Det var inte kött eller vad? Ja, alltså tar han inte för att äta, något annat ser det ut till. Så tar jag väckten inte ökes från en norr eller ett annat. Ta en ägg mest kanibalism. Och till att ta en ägg mest toskare till. Det vill säga att ta han är bäst att äta sina räkna och till att ta och mest toskare till. Det vill säga man vill köra, alltså vi hör nu, hvis guiden går stånen, tar man snakker om guiden går stånen, hvis han er for større, ja. Så fattar du at det er problem med kanibalismen, eller hva? Ja, i prinsippen så regulerer stånstats, og omkursvegna må det være så, til hvert vi, etter skulle de hava bare vært fullt av fiske hvis det kom, og tjeik over argenger og ikke fiske, ikke sant? Altså, og ikke fiske i tusen år, eller millioner av år, hvordan lønge gjør en så over tid, da. Och ja, men så skulle det så att säga allt vi under vattnet och här var. Nej, men nu ser du att alla fiskar är väck om 40 år eller 20 år. Det var en rapport från 2002 som var en som ett vorm. Ja, jag minns det. Ja. Men här har det nog hukt oss inte efter och det här stämmer. Jag minns att norrmän, norska med oss i Sverige till det här stående, Havforskningsinstitut, tar skriva, det är också att de som arbetar här, skriva en rapport som återvågst det, grundiga. Ja, men till återvågst. Det här fick bara en uppmärksam. Nej. Det här var inte så spännande. Hitta mer spännande, dramatiskt. Det är alltid så att en söv om en katastrof och säljer alltid. Och hitt det som är mer troligt och tja sjeldur sjoltan vel. Ja, det är så. Nej, tja vi 2008 fjörd ju under fiskast i havn och tja kom atlastan ju. Och tja sa man och tog ju den här som man aldrig har hört om fisk. Det var iver allt. Jag råkna vid hur vi är så lös, hvis vi ska höra mina G-ting om hur ska det här gynna fyrir sig. Tar det här var senta
på en kramata jag någon såna tjänster som finns där ute så annet såna distributionstjänster för du inte där finns såna tjänster. Du betalar bara det är sure eller dyrt. Du betalar bara för det. Så för det ut alla ställen. Ja. Och där kom också en forskning och i science allt ja. Och det är ju vanligt att artiklar om fisk kom i science tror jag. Nej, men det låg alldeles som möjligt väl för det passar ju till efter sövn när man häver om alltså alarmsövn. Ja, det gör det. Men nu var det en film. Jag hörde att det var Netflix. Netflix, jag ska säga. Ja, Netflix, ja. Seaspiracy, också stans du? Jo. Här vi tar, är det inga samma spår kanske? Vill du säga? Jo, tar tåg och försäljer upplysningar på så tog rapporterna som vi akkurat här var konstatera är att det vurst för en stor anpast. Men tar tåg ju bara och citera och ta. Tar citera selektivt. Och det är ofta så att det blir görst. Och så känner man inte längt om man blir allt för selektiv. Då. Nej, det är det. Men det var en gavs över på sig om man kan sälja. Ja, det hade kryddat en morgon vid gryntadrapp i hårdt. Det finns ju inte gryntadrapp i vis. Liksom. Det är en morgon spännande. Ja, men det här var just om kullingar och annan åren. Så, ja, så, med kött. Så, Måste äta kött. Jag checkade nog ute på att vi skulle utföra vegetarier och det var så mot man just. Alltså. Ja, ja. Fisk skulle heller köta, säger du. Nej, visst, allt skulle äta grönt, säger jag. Ja. Men så ska man alltså ha checka på att vitaminer man, som är i kvarien till har en ägg som lever som vegetarier, det har vi kört och sett sig nu inte. Och så blir det undernärt att det sätts till här finns inte några vitaminer. No? Det är inte bara. Du kan inte bara skifta och mäta ut som du vanligt äter utan vågar. Det blir still. Och du ska alltid ha teg och teg. Stoffene, og det måste du äta det til. Så at, men her har vi sagt at det ikke riktig å være vegetarian, så det tycker vi får inte, hvis man bare har stor rett, og rett mat, så er det nok ikke trobler, men så skal man få at det, visst. Så skal man, hvis nok øyne, og jeg nok snakker være i alle disk. Og det ringte for ferdig, at? Nei, øyne, hvis jeg omkring meg. Faktisk ikke noe, kanskje. Hvis du skal diska det, det skal du så snakke, altså, till 1 miljon tons av fisk skulle så snacka 1000 kvadratkilometer. Alltså, det ska man lösa minnas till. Ja. Du, kvart är det som gör att det blir sån ösing ofta på sig ur som spårningen om fiskar och ytterdöms och annan sort. Det blir sån polarisering. Alltså, att det är tidigare anti-oysunda lilla, tid vill jag bära vara, tid som inte vill jag ordna vara vi på att alarmen dit är sån här oansvarlig folk som inte tycker på vysynd och de vill bara oja allt och bara lötevinningar och vad säger du till sådana? Det är sådana som vi först, är det inte det? Jo, det är det. Och som regel är det att tog är att onkor följs i höttan. Det är sådana här att vysynd är baserat på att man får stål, nekvann stål, höllt öjliga nekvann stål. Och det här man ofta bara hvis man mojnar till ratta, eller vad vi skulle kalla det. Ta en ankor så kommer och säger det motsatta. Så begynner man ju att sätta under press, så fylltillgöjden är av att Jesus skulle granska till att många grannar här när jag sagt långt vi kommer till. Alltså, yeah. Du ändrar ju via granska mojnar och mojnar så fylltillgöjden, tror du är så laster och i Sverige är långt funnet, tror jag att allt mojnar att hatt er så lagt. Nu ska du behöva en av vissna lilla frågrang som stäffaste till. Ja, och hon ska betala och hon ska betala med lön. Och det betyder att jag fortäller Jonkron att det här tillgärst inte stämmer. Så är hans hållöden för det att tillföljt i höttan på pengar på inte något stäv. Och hinner följtjena som alltså vanliga folk som bara lejper på en vagn så lagt. Det betyder att man hever Jonkronsvägna förklara för följtjena att han ändå i sannolagen är funden. Men det var Hitler och tar det för in att det här vi ras, hygge, öjna och genet. Så det tar lojt av att det är jötagen. Ja. Så skulle vi isolera det jötagen. Det är funden då. Nej, men det har ju i USA. Eugenics movement. Svörjö var vi just. Ja. Det var allt framöver. Men så var det till att det enda jag lukade vi att tar funden några folk som tillfälligtvis vuxer över att det som hörde. Det var alltså några som hade och sen
väl uppspart och hade nog så gott av pengar och var folk som hade tillfälligtvis varit bankafolk och så som gör där var det ju tar slopp så jag gör så slopp där att ha bankar sen för ja efter gamla tog ja ja men tar var så dåligt nämn offer gasser in till att här kommer för att hämta stjäla pengar till dig så att det nog snäckte hand han tar vinkeln här nu då så att här det handlar ju så ser man otroligt att det gör men det var inte genetiskt det var inte präkva genetiskt det var inte här du kan inte göra det igen det är från igen. Nej, nej, nej. Skal det en gjøte? Altså, det, ja. Det en som har gen, et visst gen? Det kan så skje. Så må det vel være en som tror det var noe bestemt. Men her det blir det sånn midlending, altså, hva det? Det blir ofte sånn ikke bare møyninger, det blir så ofte en sånn spjæring da man tåser om. Altså, det blir litt sånn polarisering i midlen, altså, at den er til fire eller til møter. Men det er vel ikke det at det handler om her også, at vi vil ha så godt visende litt grunderlig som mulig, da vi skulle takke okker avgjør selvvande. Men problemet er så fyllt litt det at det hör vi folk att göra, och sen folk som får oss vid vysen till folk också. Och allt som kommer ut i ändan som vi snackar om till månader, och kvärt är rent vysen eller tillfär, och kvärt som är döms tillrägningar eller policy, eller vad ska jag säga, politisk, eller fiskvinnor i hessenföraren, fiskvinnor politiska tillrägningar. Det är inte samma event vys. Det här kan vara byggt mer av personliga värderingar också nu. Ja. Det kan det nok, og altså innanfor fiskjøen er det vel sånn at tar som ikke halter det samme som ISIS, tar hever hod til å røyme. Altså, du sa det også selv at det er innanfor ISIS hever er mening enn ISIS, nesten noen gang. Og tar det å røyme, så pleier det nok til å forklare at jeg har rønt det å finne kjettet, men ikke vil lusta og sånt. Kan det være tog at du hever ikke noe du hör monopol och du har ju snacka ett litet vi tog alltså du har ongan stone som har eller du har ongan mekanismer som har alltså som håller ice to check hur det där nej nej alltså ice just spawning vi nej i princip någon är ice så en ongan slags självsagnar stoner som är fotjower out to att ongan blir om en rådgivning om ett land och att syndra pengar få där från Imskonstaten. Och så är det att granskningen som är god, alltså, som är fin. Alltså. Men till och med att det här vi är så här rådgivningen som blir det problemet som vi för. No? Ja, men det är ju det som ISIS lever av till rådgivningen, strängt inte. Okay. Och det betyder att ISIS blir maktfaktorer. Ja, och om maktfaktoren blir väck så får de inga pengar. Nej, så är det. Och det betyder det. Jag tar det av bruk för att fortälla honom att vi måste göra så. Mm. Och hvis det inte gör så blir det inte gott. Jag tar det av bruk för att fortälla honom. Nu är det attraktivt med makt och ja, men, fragröjning eller diskurser och allt det. Alltså. Allt som lever av stol och sådana. Det har jag bruk för att säga honom. Och hvis vi kan bröja upp för att han är att honom är rätt. Mm. Så blir det øyelig tungt at gjøre noe vidt her. Det er alt som er inne i systemet nå. De kommer at mest halte det. For de som ikke halte det, de tror at de ikke rymmer. Til å si at det er først bare samsynt folk at arbeid gjør en sted. Og det betyr at det er cirka umøvelig å få en ære versjon. Og hvis man ikke kommer noe mål ved to granskning som er, og temaen øyler kjolta. Og hvis man ikke kommer noe mål, og folk har bare øyne av møgning. Altså, har bare øyne av møgning, det er samme som man sier, vi er jo kommet noe mål. Men så kommer du ikke vore. Du kommer unga til vore, vi bare øyne av møgning. Og jeg bidler seg inn, at man kan til, og finner til å være sinte møyre sukkvarst. Nå har jeg hukt nok sånne kvitter som imenske data. Og det er ganger øyelig til å finne nærke data som vi framlagt som samsvarar vid formeln som vi brukt. Och så begynner man ha ett problem. Då är väl någon det som man ger vill jag påstå. Tar sig sig tar ger oss. Men det som man väl någon ger till det man brukar data inne till att ombära formeln vid. Tar sig tar formeln inte vad är rätt som ungen rockne vi ser nach und allt då. Alltså ungen som förstår på fisk ser runt allt ut. Kanske folk vande folk och uppbyggna akademiker halt att runt allt att formen ska vara skoj. Men ungen som fast i fisk helt det runt allt det här står han svårt allt att läsa så. Men hvis man ska alla tyna bruka data till att ombära för hur var formen skoj. Så tror man faktiskt att lusta att lända. Nu är det så lätt när
att nu är vi flöjde som röjna minnast att vi tog. Mm. Och det minner mest om sjöfragröjningar helt än säkliga goda grundsjöfragröjningar för kvöj. Okay. Och som sagt, till ånche som kräver, ånche som förstander på fiskar röj kräver att hävstaden vajta allt. Men först här, tal jag att så bort att man röjna förklara åkort vid tingkund som alltså, hvis jag inte förklarar mer och vi har någonting som är som hade jag mer sig hungrig skam så lever det förbost alltså men jag vet lite till min uppfattan jag kan ju säga att hinner det här var tacka för ill alltså det här var pura skrift men ta jag hitta data så stämmer data simpelt än inte vi formulen och det så huckliga när man inte vet och formulen tar blöjor och sen det virusläs. Ja, så problemet är kanske utifrån det som är skiljat här att formeln man arbetar vid till radiojämmerna, han är för old hour, simpelthen. Och han hunkar vid, han samsvarar inte data man framlår. Han är väl ångat att samsvara nu. Och det är kärligt att ena huvudsmån att han har formeln säger till att maximum sustainable yield is rubbish, säger han. Mm, okay. Han är akkurat dagar nu, han var några av 50 år. Men jag fattar att han har sett han har sitt nej hållt. Oh, ja. Och han var på ISAS kongress i 2013, hvis jag minns rart eller rätt. Då höll han tal och han säger maximum sustainable yield, som är det som vi står efter, till rubbish. Okay. Och han gjorde formeln strength teacher och nu kan han så se allt. Ja, ja. Och han säger... Ja, men det är näkva vatten runt, som man säger, i tjeckfisken då. Ja, och det här betyder ju att det blev så öjligen en ivamal. Men det kärliga till det är att man har formler som man vid en gång vilja se är inte särskilt gånger. Mm. Och man inte vill hitta något brott på hur kunde vi kanske göra det övrigt. Alltså. Kan det vara att man finns strukturer som bygger av det här och det är för besvärligt för att bryta på det? Alltså, Olof Samrö säger att han lägger fram en bok om fiskvinnor som han skriver, fiskvinnor i Nymsk London. Ta, ja. Han nämnt igen att ISIS och är luktande fick makt vid sina underklassatmalarna som kom också om 1922. Mm. Det vill säga att man får bestämma sig till om man skulle välja att det som var i havet någon och alla dåliga som finns här 204 gammal. Mm. Ta fick fiskefröjningar makt. Mm. Och den ta gjorde då sitt arbete samlade data och kunde se sina mening. Mm. Men att få makt så blev det helt något annat. Nu skulle ta fortälja om vad vi skulle fiska. Mm. Till en stor arbet då. Mm. Alltså, och ta ger det bästa samföring. Men nu har det en formel. Och hur skulle det komma av en nutjum formel som allra helst vill lycka skojvor som tanns mer. Mm. Men bara en ekmål komplicerad år. Det kan stå i kjort. Och, det är inte för det är kallt. Och politikerna vill jag ju häva. Här ser sig hatta så släpper vi från att huxa. Och fiskvinnan tjocken har omgång tuttning, alltså inte fiskvinnan följer man ära stannar, yeah. Så kallar det brästet tog. Yeah. Och så har man MSC och så tar sig, ja, visst du inte är så är det inte godkänt. Yeah. Oh, ja, nu har vi finnit MSC som säger vi ska lusta att fiskvinna, så självt om vi finnit här att det kanske var bättre inte att lusta att fiskvinna och gå så självt för en ägg, så är det visst att vi kom. Mm. Och till öjliga spett, det är det som jag har ihåg det efter, visst det stämmer. Mm-hmm. Så är det orsaken till att lojta kommer på land faktiskt att det är näck för få skip. Mm. Det var fiskar för lojtas. Ja, och det betyder att här är välfärden för ju en rävliga näck för värden ger. Och så prövar jag förstått lagar att rockna i halvhemsen. I 5,5 kunde vi ta fiska. Mm-hmm. Man kan laxa för oss gjort en sådär PAD-riker, Korsianne. Yeah. Och i henne visste sig att, och till för andra land och östen, så jag säger för dig. Jag vill säga, bruttokjörutlokan hackar 8%, så växer folkartalet i färgen förs halvhems folk. Och han har gjort det längt efter det. Mm. Så prövar jag 1905 halvhems, tar jag vid, inte slå på fiska, tar jag det kvarter. Mm. Det svär är till att, hvis vi hade fiskat, det svär är fiskat då, vi snuttar oss inte, så vi vet att det var några fiskar, men jag måste cykla till Skottland och omtöva fisk, som man säger i radioen här för. Det var några gånger prester i Skottland som då tar på fisk. Ja, väl. Ja. Och att har det slett inte något va. Ja, ja. Men så hukte jag efter vi kunde ha fiskat en touch då stans mera. Tas vara till
kanske 500 folk flott av landet nå, pura og nei. Det er det som det betyr. Og akkurat noen ganger jævlig vel, hun sier at hun fisker sin minne til ganger og lukker vel, men tar pengene kommer mangler i 17. Ja. Ta vi så skulle fra lort etter eise som måtte være aktor, ta vi da cirka Toskaban, utfra det som det ser ut nå, og sånn som det pleier igjen, så kan man faktisk langt gå nå forutsida. Jeg vil slippe maksimum å fiske 5000 tons, og så går fiskideen og assette sett ui. Og det betyr det cirka å ikke slippe fisk. Og det pleier å betyr at rådgjøren sin, vi skal ståndtje her inne til det her som alle utrabattene gjør. Men til, nå var det en rådstemne hese vikene i Runavuk. Ja. Jeg har hørt, og jeg pratet vi omkring oppsammannen om, og tar jeg bekymret om at det er så stangt av løgn, at det er slipper ikke fisk, og det får ikke drift i oppsavvindene på grunn av at det slipper foreldre fra meg etter fisk. Ja. At det vel en trubel av jøsten. Det skulle være, man sier det er fyrbitt stangt, disse løgnene, men... Altså, her er det samme galtende ettersom jeg leser tølene. Jeg bare hukta løgnsen der oppsa, ikke sånn jeg, men jeg hukta sinter. Og jeg har fisk oppsa fyrt tøyene, så... Bittle man inne var akkurat, men ikke sånn jeg som tar fiske, men jeg var ikke sint til alt. Og jeg har alltid tåret å si for rymlig og skått sikkert, at til det samme galtende, er at hvis jeg føyer, så kommer jeg vondt den, lå til føyer, så galt. Men i oppsett er det også og til at oppsett har tendens til å føre på kjekven, og så fører han holdt ut Lusland, og termestinger som vi har haft er forår og gamle, og 30% av de eldre fiskene som vi mest under førre under fisk i Osland. Ja. Til å si, ja, jeg vet ståndt ikke her så at Oslandere kan få meg opp. Ja. Strengt ikke er det til å gjøre. Til vi skulle fiske, er sikker vi, og sinte mer, ta vi, så at han ikke rymd til Osland. Ja. Så får vi vite. Det var en som fattøyre han, altså. Ja, hvis vi fisker, så får vi vite. Ja, ja. Og hvis vi ikke fisker, så får vi vite. Ja, ja. Vi bestemmer. Ja, det er dere stående, så må vi ha sagt hans bestemmer. Ja. Og er det ikke sånn at stangte løyer gjør en ekra nytte? Peter Steingrot nevnte jo i sin funden, som du sier. Da nevnte jeg nok om at neppas helt tøyt og tråler, så for tråler ikke å fylle et botten. Ja. Og neppas helt livet i botten, det passer. Men da du stod til løgene, så hentet jeg, jeg så fisker rundt. Nei. Så ligger fiskeren, og man har nærpasselten i kvendia, brukt for to i år. Og jeg råkner vi at fiskeren er nekv effektivere enn trålle, til nærpasselten er så tunn og små, hun fyrer ikke ut trål. Og trålle leste bare en pikkel ut til en part av botten, med en toskeren som, og oppsyn som svimer, og i snir stangt døsene, han er kvendia. Fiskar roi fungerar på tammatan, at så kommer du her ankrar det att du kanske får kvanta. Det var inte att nokta torsen och uppsan äta näppa sedan. Jag tänker klara det. Nå, jag är säker roi, jag kan inte spräcka det. Ja, du fria i ösen. Ja. Det här släpper du inte. Här tar man inte släpper fiska, hvis jag kan förklara. Men det blev det frust där för att han fiskar. Han var inte här, han trivs det här att han inte blev fiskar. Ja, jag ska förklara sen hur fiskar roi fungerar. Så är det sådär här att... Fiskar samlar sig sommarstaden vid kvart, nog snäck. Och tar man så fiskar så röjner man affär för att bo här. Så fär man bruklig fiskar och vid kvart snäck och vid kvart brukligt. Men det är inte så bra att vilja fiska. Det ser ut som att ta ett och teket den fisken upp som är här. Så gånger en tog och så sätter det till attor. Till något näka gör vi till att i omkrons det är mest föje att äta. Här är det flest fiskar. Ta du så teker tar bort jord, så du først vil løgne og tråle til råskapet som noen av det, så er tar fiskene ikke her mer. Så setter det til at det, men så måtte du kanskje bo i en vik og lukkjør, inntil du først nekker at det løser ikke færre her. Men hvis vi til å si at fisker til mest fisker her som mest er etter, til løgene stundt av det, så får vi da fisk her som løgjer å få, men hin fisken blir bara verande här. Det här har inte jag sett till. Och så fiskar vi torrbosri av här som åntger. Yeah. Men inni att vi stångt och inte någon tar vi fiska. Så täcker vi då en trivallig en pasta av en fisken som är här. Men så får näppasilten fri. Till näppasilten bor den i sanden. Och det är bara sommarstäne. Sanden är äcknar.
Og hvis det så langt som fiskefrøyngene sier, så best av høyen til oppsa og til torsk neppast. Mm-hmm. Så vet jeg at så torskeren og oppsen her som neppast helt ned hvis den ikke til. Mm-hmm. Og det betyr at vi kunne velge eller fria økje og lette torsken og oppsen etter føyene undan seg selv. Yeah. Tog tar fiskene som her, tar drøver rådrift. Mm. Det tar vi akkurat så nekk for at det tilpasser seg. Yeah. Så låt när intill ta löser bättre att lita på fisken. Ja. Tälla sig så äter där appla näppasilt nu. Och näppasilten får ju fria leva och näppasilten brukar en strivalig en pasta så när i orsko och på att simma undan alltså tar ju fiskar tar hålla sig sin till veck och flyta tälla sig att näppasilten ska på ett utlat när efter mätte och så nyra efter i sanden när grekva sig och sova. Och tror jag det är säkert att ta löser sig inte att fiska. Det kan gott vara att det är näkv bättre att fiska. Tui, vi chattar som jag säger och till att syndra kipon. Mm-hmm. Så fiskar du en dag och du ska bo i en vik. Så är det bara hej när sagt. Så tar du fiskar en från vikna så kan man rockna på att det är och säga gos näkv fiskar är så helt att det är näppas helt. Mm-hmm. Och så är det jävliga näkv minne än annars. Ja. Yeah. Och det var ju faktiskt näppasilt när vi är fiskar. Ja. Det är klart som bäst grund vill mina att ta man för vitrol och efter här så förstår jag man till sjölande passa till. Men jag är nog så säker på att torskor och näppasilt är fria och nöt är rävliga näck effektivare än några få trål. Det kan inte samma lukna att det är rävliga säker. Ja. Så han väl ett näppasilt. Ja, hvis man tar man svänkor att det vi då vi så säga hade vi inte fänkat till mode med så hade vi sig sträckt och nog så länge för jag vet inte mätten. Ja, så är. Men alltså Chimneter arbetsgivare ute i bok eller frågring eller hur ser tanken här att det får att publicera och jag kan visst när det är inte medla. Ja, alltså jag är färre 17 år att börja på att skriva näkrar vissendaliga grönar. Jag ætlar att ha trutsar eller fyra borsor. Och jag finns omkran som har hjälpt mig att skriva. Jag har alltid klarat nog så väl att skriva själv, men man omkran hjälpt mig så är sikker i att det ständer mat. Och hit vi har lättat in att publicera Terok nu vi ber väl till. Då jag finns gott folk att hjälpa mig. Så till planeren. Mm. Och så har vi mördla minnen bestämma mig till att göra en bok. Okay. Jag hoppas på att kunna göra en PhD, men hvis man inte går in till det rätta universiteten och är en så är det inte så nämnt. Onkel säger åkerbär till vid doktorer i kärn, men det var inte inte. Mm. Och så är jag alltid med att skriva en bok om det här. Och jag mördla minnen bestämma mig till att jag alltid med att skriva en bok av förskån. Mm. Som vi skriver till vanlig folk, yeah. Som man kan säga. Yeah. Och så att man skriver ena bok enskum. Här är det vissdeliga grönarna röj. Och så i mesta träet ösen. Det är så att han vill vara vissdelig i den bok. Det är en, kunde vi kalla vissdelig bok, ja. Utan för ska vi vara ganska så allmänt. Det är en så att alla kunde läsa och få några borsor och inte skriva vissendaliga, nej, jag har alltid att skriva till alla att läsa. Det kan bli inte troligt att läsa annars, så han är på något, ta det vissendaligt. Ja, det var inte det jag tog mig så väl. Malboren ska vara så öjligt, tror jag och allt det. Ja, och det tog mig inte. Nej, det skiljer gott. Men av och värst, så man inte att gå ännu i tog. Jo, större tack för det, annars ta vi, du inte skriver om fiskaröj och tejtingarna, så tycker jag att du hever vimärkningar också ofta om forskjellet som vi diskuterar ut i allmänna rummen. Och du tycker att du hever meningar om kommunalpolitik eller bär i bostäverskift och kommunalpolitik och så och du vi först i Kjöldan om fiskevinn och politik. För att det är det som upptäcker det mest point nu är sådana. Så jag sa att du skriver om att det här kontroversiella målet om Namibien. Tack så mycket återmeldingar här. Ja, nej, jag är folk, men jag är inte någon som helst det gott att någon säger något. Mm-hmm.
av Facebook är det mest de som brukar som mest och de som är samt säger Kjoltan så jävla näck och hinner som är osamt de brukar stora år ofta de ger det ganska kjolvor så men det rör mycket om finna så jag blir inte för närmare näkran Kjoltan de kattlar mig och så är inte så rävliga rösand i år men det är lite ont ju till och med det rör mig faktiskt lätt kön och så att men det är alltså jag har färdats till Rumänien i en 20 år. Jag har alltid varit åkt var först förvärare. Mm-hmm. Och jag känner ju omkring som arbetar ovast uppe i omkring Storum Bank, ordentliga Storum Bank. Mm-hmm. Så jag var inte nog runt och så vidare fungerar här. Mm-hmm. Och det är inte allt så jävla gott. Men vi har snackat med de folkene så får man inte veta. Mm. Och så vet man faktiskt akkurat att det fungerar lika, alltså jag ser en rockare förklara i Danmark och står gärna vid stoffen att det är en där liten att sälja det först och sen till sina så gärna det där nästa och så du skiltar med pengar, skundar där gör man pengar, du släpper inte på sig ur dig. I Rumänien spurgade jag, hur gärna står det där av tid och sådana pengar, hur gärna står det inte? Så säger jag dig, du stjäller inte bara till tog. Du stjäler pengar och du måste betala öron som omkursväckna är ibland där. Ja. Och du är ont och sånt där rösne. Och jag säger, men hur gärst du inte bara? Tror jag att hvis du gärst så kan du inte betala till ont och sånt där. Och så kappar ont och sånt där högt i outar. Du tar av och brukar pengar. Och så vill du melta av omkurs och fjärna av. Ja, det blir en höjlig struktur här. Ja, och du släpper inte på sig ur. Namibia är det samma. Och tar jag så fann det jag för dig finns det kvotnar och så framvis. Så fann det bara ut av att politikerna har gjort en fel som tar så djäva ratten där och så skulle de finna en fiska. Och det är lika mycket kvarterier. Tar finna en fiska betalt till åkon sådana kvar pengar för fiskratten. Ja, men det här är några föringar som har vinnit oss i spåren här. Så då säger jag så här, men det är ett föringar till pjusha fiska. Det går sitt och manager och sälja licens ut och leta andra fiska. Det är bara idiotarbete. Ja. Så sitter vi här och lämnar på natten och får pengar för så kan andra komma här och fiska. Nej, det är inte så, nej. Nej, nej, men det är så att det var lagt men, upp. Men, ja, men alltså, det som händer då, det är ju det är att man har några resurser som kan säljas. Mm. Och tar säljer man så till omkring utlänning och han fiskar så och tjänar alla i noll. Det lät vara några öre i köpfälslet. Sint om mer än noll, att han säger. Men vi kvar så är det minus. Det är det här av grönsen. Men hinner så tackar jag som lever det av. Och det här var det så. Och det här stjälar. Vi att geva fiskelöjve till sin själva och göra en fel. Så säljer jag där fiskelöjve. Så har jag inte pengarna. Tar jag inte vinningen. Nu har jag där pengarna. Hvordan det är öjla där är ju i principen oväsentligt. Tøyr hava jo gjort onkri avtal om hvordan det er døylat. Og nu køyr han rattar seg i Namibia, tøyr tøyr sig hettir a stjæla landsens virer. Men det er jo pura grått at til alt er presidenten som sitter over som bestemmer öllum. Og onkurs vegna er presidenten blivin eivur vi fiskar uiministeren. Og så kappar man heisna. Og jeg er sikker ui, jeg har ikke prekk fyrir, men jeg er sikker ui, att allt detta råkje om samhälle är vi till ögna ändamål till att få fiska rådministern väck. Det är som att det gånger ut på och inte annat. Och jag är pura säker på att det är så lösna till sådana gånger där fyra sig alla stan. Det är akkurat så lösna att det gör. Och omkring Örlanden här skjuter man bara folk och så vart. Och det får vara inte ordentligt just när mig blir det är alla samma flott. Alltså svap och flocken har haft ögna väldigt i äldre sedan 1905 då Namibia fick lösning från Sydafrika. Och då gärna pura säkert till åker tandvägen då det var görs. Så, och det har alltid är förlängt ute och så är det här vi... Nu ska det lycka kjöta in här. Här har vi inte sagt på Jesus händelsen att näka vänder upp eller vänder nyr eller det är ju sjående, men vi fäller inte att stöva till det. För är säker och för är osäker och om du är motor och kan veta att jag väntar till det är simpelt. Jag står ju för att sätta mig ut här nu. Nej. Alltså jag vill hålla mig bara till det som du säger här. Ja. Och det som vi har hört och det såg i KVF. Alltså.
Ja, det passar. Det som blir serverat här allmänt i förrgen, no? Ja. Och hit vi kvar den voja, så jag skriver om det här och hit kvar är voja det här vet jag att vi fick några påstander serverade här, men vi fick inte präck. Vi har spurt näck folk kvart präck var för en nökro påstand. Mm. Det var inte öjnasta präck, faktiskt öjnasta präck vi är till att han som var kälta till allt säger att han hever just akkurat, jag har sett på skrift nöjsne, att han säger att han har betalt här så här fina konna som var sändt isne, pengar som hon betalte vågare och han var villig att vittna om det här i ratten. Mm. Det som jag fick på sjur, och som jag råkade med negva finns på sjur, utan att affära in ut i detaljer. Ja. Det var intryck som affär som sitter ett och tid till att, ja, okej, okay. Tar det här var brott, det är inte brott och lower, men tar det här var euro, det här var utnyttjat stackars fötterna här, och de fattar att de lovade dem guld och gröna skogar, men gav dem något, bara stunga alla pengarna väck. Det är det som är servan, är det inte det? Det är servan som är utdokumenterad. Ja. Ja. Men att det är uppfattande... Att det är uppfattande som affär. Att det är uppfattande som är fäckad och sändning. Och hvis jag inte visste om så har det vidskiftet så är det säkert helt det samma. Ja, och jag säger det samma. Att det inte är som man fick, men det är gott för att det har hunger över sig samma. Det är särskilt att det tar kratter in, alltså hur det är internt. Och hur pengarna egentligen är farliga. Är det den politiska korruptionen i landet nu? Som först och främst skumma flödan. Ja, kvar är ju rättentna nu, måste jag, ska jag fortälla det? Ja, nej. Nej. Tvär döttrar till presidenten, konan och trotsar döttrar till vicepresidenten, och förvärande president. Uff. Undarligt. Det lär var sin inte korrupt i min öron. Ja, alltså, du var utan att vara, alltså, men det är så. Det är som att politiker är så måste jag inte politiker i Amerika dems. Florida som politiker som har sitt lunch. Ja. Ja. Alltså lön är så hög. Lönen no. Är det var så passar. Vanlig mia klass intäkter. Men det blir hovet rich. Och tar knappt upp i eliten i pengarnas. Ja. Som politiker. Vi är politiker i 24 år. Ja. Knappt med till alla rikaste. Hur spelar det? Det är inte jag har spåren. Ja. Men alltså, det är väl förklarligt. Och som heter Peter Switzer eller Schweizer har skrivit flera böcker om så här. Ja. Och här vill jag faktiskt förklara öliga väl hur det har blivit rutsch. Det är forskjelliga ting. Det här är det lovligt till dem som tackar med pengarna för lobbypengarna. Alltså. Alltså, ja, men det är betala direkt till kampanjer först. Ja, ja, men alltså... Och därför jag tar pengar nu. Snär Peter Switzer, han hade ju inte er viner vid näkran. Alltså, han skriver om allt som har varit näkran. Man köper sig influens, alltså ägång och kursväckna. Till Twitter blir så rydtjur, vad sagt. Ja, ja, men han är korruption. Men nu såg jag oss nu, alla dessa bankarna i åkra partier av världen. Alltså, Danske Bank och Svenska Bankarna tar jag under kanning för att ha just bäg och åttvann. Ja, nu syftar det att sjöra så jävlarna när man klarar sig att följa vid. Nej, det är inte att följa vid, ja. För visst man går sig stjöra när jag är ätjön som banken. Till man har det navn i jävlarna och tar sig ut så långt. Ja, ja. Och nu är det övrigt. Ja, minst öjna för att läsa bankastjöra kortar man inte från. Nej. Alltså gus man kan säga. Men nu är det vet om det dagliga kostar, men då är det jag. Ja. Det stänker ni är... Alltså korruption, vi gör någon. Alltså vi snackar om korruption. Till en trubbla i Namibia till dem. Men till Sverige en trubbla i östen i Amerika med Rumänien, Atastam, Kavade, Russland, Kina och Kavade. Men till östen är en korruption i Norrland. Men här är det ofta öliga väl packat in. Och i färgen är det så att det är vänner och bekänta. Vi betalar som det borde, men vi känner omkran. Mm. Och så kan man välja att säga att det är inte korruption. Då kan man sig gott välja att säga att det är inte på i maten. Det visste bara... På det här sågna är det här omkursvägna inte längt väck från. Alltså, urslid är väl gott för luckna. Det här är alltid gråsorna. Det kan man ringa och säga knuskart. Ja, så var det. Och kvärt är inte. Ja. Men när jag för en vilda alluga av er är det också tydligt att det borde vara ganska hugnare i ett. Det är så rejält riktigt att lägga plus och minus samma när man ska via. Vi väktar ju samma ting övelse och tog kan så tog kan det bli öliga ontalig väkting och henne har sagt
tøyna skifta is nok så kjørt. Så tær som vi vekta og i fjør is nevnt vist sama vekt i år. Og tøy blev det øljer ringt altså. Jag ser jag näka öljer ringt alltså. Ja. Lika kanske nästa vi ett ämne som vi skulle du vill vi diskutera vi först. Det är heter vi mina to jag hållt mig här skilt att to mina att en mat att tackla bostäder trubbelagan i färgen utan om att det är en bostäder trubbelage vill det vara att sticka mer ut alltså så lösnar som jag har skilt av forskjellion som jag har lyst och vart det är ägångt till grundstyrker som är det största problemet allast okay. Här som priser för upp efter här alltid det som manglar på byggjöket ettla ösene att man har det så besvärligt vid byggjösamtikt när man är färbyggt som är det sen alltså så var det ja. Och här då man har rygligt av grundstyrken här släpper du undan just ner. Och jag sa också någon hack 12-4 och i USA tar ju kreppan var 2008 som var bostäder kreppan att i Taimon Östjön här det var några bitchelände här lackade prisen bara hållt det obetydligt några få procent medan andra är att den lackade en 30% och till pura grått att hvis man i färgen har haft några utstyrkning. Vi ser till att alla kunna bygga ett hus i havn, säger vi. Så färdar vi till Hei Mortensen så har han faktiskt sagt att till jag är inte grundstyrkning. Och eftersom det här är så har man kanske, om man var ordentlig helt, så man finns ju ett parkeringsplås att bygga att vi skiljer till att vi skiljer vill. Alltså hvis anker vi släppa bygga här nere i centrum i havn så må man bygga ett parkeringsplås till förståndet och finns. Men hvis man snackar om man nökt att hörven att bygga så har man färre och tomt det åttaste huset och utstyrka här. Och så har man kunnat utstyrka, kan vi kunna kalla det av marska, vi går för mer än efterspårningen här i världen. Och så kostar det inte grundstyrka öjna och 2 miljoner. Inte. Och allt som vill du ha grundstyrka fink. Men inte anker yngste sig så in i hus. Nu säger jag, jag använder allt och säger, jag har inte sett mig så väl nu och jag har inte spurt borgarstjöran eller annor från början för att vi tar mig om tandspårningen. Men du ser alltså till spårningen blir ut på ett spårning. Ja, det är det pura vanliga och i havn är det under grundstyrker. Det är alltid pura grått. Och tog berg till att bygga och i mån till ett spårningen och heter återvändande troblodje och heter i principen någon återvändande troblodje och jag byggt då. Fjärde det som ger att det inte är utstyrka i någon sådana mån helt? Det är att bygga är öliga dörst och att finna folk på att det är goda tyger. Det vill säga ettersporingar blir så öliga och jämn. Självt om det kommer så snäck på ett kvart och är att det inte är jämnt stabilt så man skulle tro att ettersporingar är jämnor, det är han inte. Det är att det är goda tyger ta flytta folk och snitt till ett färre flytta land någon lillbygving som ju på det samma och tog blev efterspårningen att gå och tog ju nästa större tog att ta få folk futching och så hände bara att här och ta manglar bitchlande att så för brusen upp och så skulle alla handverkare till arbetet samma det och så blev det dörst medan visst ju majority no mycket av grundtöken så visste banken en hus kostar sådana visst du bygger dyrare än hattar så måste du ha pengar tog är att ett hus ska inte kosta mer än sådana då banken har sagt hattar till att kunna sälja det för nu kan banken sälja det för sådana och gammalt hus kan säljas för mer än ett nytt hus det vill säga att jag och två bygger av 0-1 kapital vi missar arbetet och missar huset så är vi skäga för att göra tog att huset kan säljas för mer kjolten det har nästa för i Holpe så är banken hjälpt att kunna bygga och sen avrötta till den nästa köjna för det som vi skilta i huset. Hvis banken visste att det kunde säljas för minne så hade vi slått att bygga hus för 30 miljoner hvis det kan byggas för 2 år och bara kan säljas för 2 år. Och vid några grundstyrkjum så har ju ett gammalt hus kostat minne än ett nytt hus. Nu är det övrigt. Det är faktiskt bojligare att bygga ett nytt hus än att köpa gammalt. Det var faktiskt grundstyrs.
Där säljer jag gamla hus för 4 miljoner. Jag klarar då väl att bygga en gamla hus för det. Alltså, du klarar också en kjolande uppbättare runt i mars, hvis du vill. Men, men alltså, du köper ett gammalt hus för 4 miljoner som kostar och som är slitet för att du inte ska göra första år. Så är det också kött att du ska halda det av en lök. Och det är faktiskt bara ut på ett spårning som bestämmer det. Att det ser man, vi märker det, nu bygger vi av stronton. Så i 50-talet ta flott och havna folk till lejnar och sånt där. Det här var till pass när vi. Och köpte hus här, de som inte känt och nämnde till att bygga en hus i havn. Och vi märkade oss nu i stronton. Så nu är efterspårningar och nu spyrjar folk ur havn och jag spurgade dig också att det var goda tur men det kom kanske inte nek. Nu är det kommit en flöjre och kanske att vi får tunnel eller här har vi en tunnel. Så nu kommer en flöjre men till er tar det är ett problem med bygg vid havn. Så flyttar dig ut om havn. Och det får inte tack i hatt i havn. Men här är det inte steg att bygga. Och till det som jag alltid är, till anfallet att inte göra det, till att syrka för att jag vill utstyrka någon äck. Hade jag övat versionen, men jag hade för att tacka och röjna för oss att stafetterna vågare. Hon är så kommer innan banan nu, så att säga att även kan diskuteras kanske i en kommande sändning. Så tack för att du tackstar Tui, Eivind Jakobsen. Själv tack. Hetta var så tær við hattu og í mikrofonin á hesum sinni. Vónandi finkir tíð neggbursur. Takk fyri at tíð lustaðu. Vi vættur um fyrstan der.